I bussen om vem som är mest lik Boris Karloff. Jag vinner aldrig. Nej.
Nästa låt heter Rocka billigt. Den, den kommer att räknas in bland annat av Christian Gabel tillsammans med Ritz-sektionens mästare Mats Hellqvist. En applåd för... Rockbandets motsvarighet till kassaskåp och rätt öppning. Kombinationslåsets rätta lösning. Nästan är det den sista ni får höra ikväll om ni inte passar era jävla ojud. Thank you.
flyganfall från två håll. Och vissa människor från slagfält till kommentarsfält. Många skadade, många sårade, utburna på båt.